Vet du att man kan mäta, se om man har risk för att få cancer ifall handen är lika stor som ansiktet? Ja, nej. Testa. Ja, du ser rätt. Det är jag, skjutjärnsjournalisten Josef Jannesson. Vi ska nu med min hjälp få en unik inblick i Sverige 2013. Ett land jag ständigt synar i sömmarna med min knivskarpa blick. Tillsammans ska vi få möta civilsamhället, verklighetens folk. Och avslöja vad som egentligen döljer sig bakom den fasaden. Välkomna. Bara berätta en sån störande grej. Alltså vi har ju sån här städhjälp hemma från typ Polen som heter Stasha. Jag brukar tänka på duscha så kommer jag ihåg det. I alla fall så händer det ibland att jag är hemma när hon är hemma, att jag kanske har satt på lite kaffe och vi sätter oss ner och pratar. Det har till och med hänt att hon har fått välja något plagg ur min garderob, vilket är kul för henne, för hon har ju rätt så här udda polsk-rysk klädstil med så här glitterpaljetter och papegojatryck, tror jag. Jag har ju bara sett den i städkläder. I alla fall så var det min födelsedag för ett tag sedan och då så fick jag en vas utav henne. Det är bara det att den här vasen är så fruktansvärt ful. Så nu är det så att varenda gång hon är hemma hos mig så måste jag så här ställa fram den här vasen och sen måste jag plocka undan den när hon har gått. Och jag känner att jag bara orkar inte längre. Så jag funderar på att byta städhjälp. Men, är det någon som håller på att lappar Görans bil? Fitta. Såg ni att det var jag som printade förbi där i föregående sketch? Jag är ju en mästare på att vallraffa. I alla fall, om man får tro alla mina kollegor. Nu ska jag ta mig in i det här hyreshuset och sniffa efter mögel. Hallå? Hallå, kan du släppa in mig? Det är tredje statsmakten här. Hallå? Hej, internet. Det här är då min YouTube, min blogg, videoblogg. Jag heter alltså Barabbas Arkelsten och jag tänkte jag skulle berätta lite för er om min sexualitet som är lite annorlunda. Det är nämligen så att jag är masochist. Det innebär att jag tänder på smärta. Och förnedring. Några exempel då. Smärta är ju allt sånt man kan göra i hemmet till exempel. Det går ju bra bara vare sig man är singel eller i ett förhållande. När man är singel, som jag är just nu, då kan man till exempel lämna skåpluckorna öppna i köket. Och sen reser sig upp hastigt så slår man bakhuvudet i skåpluckan jättehårt och det bara svartnar för ögonen. Det är skönt. Ja, men vad roligt att ni vill göra sånt här hemma hos. Ja, jag blir ju väldigt imponerad alltså,
av vad du berättat. Det är väldigt kul. När vi träffades. Ja, vi visste ju verkligen precis vad vi ville ha den här gången. Med liksom stora öppna ytor, med kök centralt placerat och många ljusinsläpp med terrass i söderläge. Men det tog nästan 2 år innan vi hittade det perfekta objektet. Jo, verkligen. Ja, på originalritningen så gick loftet ut en bra bit över köket. Men har man mer än 6 meter i takhöjd så vill man bygga bort så lite rymd som möjligt. Inte sant, Camilla? Jo, verkligen. Du sa att en bonus blev bygglovet ni fick för... Ja, det var en bonus med det här bygglovet för en extra takterrass. Beläget på en utrymningsplattform i höjd med loftet. Här är det ju mest jag som drar mig undan för att tillaga egen fångat i fiskröken. Men jag tänkte att vi skulle prata lite om... Du sa att ni lagar mycket mat. Vi lagar mycket asiatisk mat har det blivit. Och sånt som vi tycker om. Nej, inte det. den här kryddpastan till exempel som jag ville visa, den köpte vi i Peking. Tänkte jag kunde vara kul för dig att skriva lite om. Ja, men jag skulle i alla fall vilja visa någonting som jag tycker är väldigt kul. Här borta. Där har jag valt att jobba med de här stora, blanka, vita ytorna. Förutom här då, där man tydligt kan se att det är svart. För att det är en kaffemaskin där. Infäll. Det är en mycket populär lösning faktiskt. Ja. Moderna. Men det man inte kan tro. Kylskåp. Det behöver du inte visa. Jag håll käften. Vem har ställt den där? Det var ju onödigt. Ja, alltså igår när jag åkte tunnelbana så klädde på en man som var ifrån... Ja, vad han nu kan ha varit ifrån. Han hade i alla fall på sig någon så här svart turbanliknande grej och något så här långt mörkt skägg. Och så hade han med sig en stor väska. Ja, jag vet att man inte ska tänka så, men ändå man kollar statistiskt sett. Och det är inte direkt som att han ska till Sats och träna. Ja, i alla fall så jag sitter och stirrar på den här väskan. Jag kan inte släppa blicken från den. Så efter ett tag så stirrade ju han upp på mig så här, tittade. Och där och då så hade jag ju kunnat välja att bara resa mig upp och gå. Men jag gjorde inte det. Utan jag tittade rakt på honom. Och log så här snällt. Ganska länge så. Och jag tror att det kan ha varit så. Att jag så här där och då fick honom att ändra sig. Allihopa döda. Jag slår vad om att man skulle kunna göra en undersökning här. Alltså se hur många av de här som inte är... Kan du vara tyst? Som inte är vakuumförpackade. Nästa sketch. Jaha. Till att börja med så värmer vi upp med en enkel lamenui på pés au pain på en bädd av chantarellbrällost toppat med havsskum. Ja. Och till det en flaska vitt från den franska byn Plipimin där nederbörden snittar på 100 mm per år. Det ger en pikant sötma. Vi plockade upp den i höstas på en av våra många vinresor. Men hörni, här sitter vi och babblar. Hugg in. Det ser verkligen helt underbart ut. Och smakar helt fantastiskt. Kanella. Hungrigt gäng. Men nu låter vi maten tysta mun, tycker jag. Nej. Jaha, men Alexandra, vad jobbar du med då? Jag jobbar på Karolinska som hudläkare.
Hudläkare? Ja, precis. Alltså, du, som expert på hud. Förlåt, skulle du vilja kolla på en sak bara? Det här kanske känns som att vara på jobbet för dig, men jag har nämligen ett utslag här på. Men för i helvete! Det är gott, gott och nyttigt. Och sen den här chantarellbrällosten som tar ju, det tar ju till en helt annan dimension. Det är viktigt med dimensioner i matlagningen, att man får till det. Vi har också sen apropå dimensioner en korv sen. Men kan du bara hålla din jävla käft? Men det är ingen idé att vi alla sitter här och låtsas som att ingenting har hänt. Men vi såg ju alla här att Mattias har förstört alltihop. Och Alexandra, om du vill anmäla honom så förstår jag det helt och hållet. Jag är beredd att vittna om det som nej, krävs. Nej, men det behövs inte. Absolut. Nej, men man undrar ju, Mattias. Ja, men alltså, hur fan tänkte du? Jag tänkte ju att jag bara skulle passa på att visa. Du tänkte att du bara skulle passa på att visa? Ja. Du tänkte att du bara skulle passa på att visa? Ja, men då tar jag bara passa på att visa pattarna här nu då. För Alexandra, och bara visar. Och kolla här, då har jag på två pattar och visar för dig lite grann. För jag heter Mattias, och jag är så här. Pratar jag sådär? Va? Alexandra, gjorde jag så? Pratar med en sån där konstig röst? Så det är det. Ställer jag mig så här, och så visar jag pilisknoppen för dig. Men ni går ingenstans, sitt ner! Sitt ner! Nu ska vi reda ut här. Därmed är trams slut för ikväll. Tack för att ni tittade. Se oss även nästa vecka. Då ska jag bland annat granska ett superhjälteboende i Farsta. Välkomna då. Fan, jag vet att jag såg Kriget och sanningen här. Eller nej, på klassiker var det kanske. Nej, världsarv. Han är utlånad då. Säkert en lång kö i stället. Jag vill skriva en ny bok. Det borde jag göra. Jag... Ja, verkligen. Det känns som att medborgarna behöver det. Jag är behövt. Jag är behövt. Jag har ju ändå fått 4 guldspår. Och stora journalistpriset 2 gånger. Det är kanske dags nu igen. Alltså. Ja, man måste ju... Kanske en bra tid att ge sig ut där igen. Ladda och mala.